fotboll idag igen. Division 6, Medelpad 6an. Yes. Match mellan två nystartade lag. FC Norge United och Ayara. FC Ayara. Och där vinner Halle Halovic. Yes. Lag FC Norge United med 4-1. Berätta lite om matchen. Nej, jag tycker vi börjar lite segt tycker jag. Kunde spela mycket bättre i första. Det var lite mycket långbollar och så. Vi fick ju med 2-1 i första halvlek. Tycker vi skulle ha spelat mer boll. Som vi gjorde i andra halvlek. Då kom vi igång. Jag tycker vi kan göra mycket bättre match faktiskt. Vilka gjorde målen då? Första målet gjorde Salo Gavador. Andra målet gjorde jag. Tredje målet gjorde Allen. Och så fjärde målet Asanki. Ja. Det är ju några stycken här som har spelat fotboll på en hög nivå, eller relativt hög nivå. Det är ju kontra i alla fall. Ja, precis. Said kom ju nu senast från Svartvik. Salo var ju skriven i Kuben senast. Sen har vi ju... Jag spelade i Härnösand när jag kom hit, startade lag. Men de flesta har ju spelat. Och du har kunnat ha haft en bra karriär om inte ställt till med en massa skador. Ja, det vet man aldrig. Nej, men det... Jag är här nu, spelar för mitt egna lag. Det är, ja, det är lite jättekul. Skillnad, du var ju ner till Italien för ett par år sedan här. Och ja, nej, det är stor skillnad faktiskt. Men ja, jag tycker det är kul. Ja, ja, men det är bara att gratulera till segern och önska dig fortsatt lycka till i fortsättningen som sagt. Tack så mycket. Ja.